Babushka och du tittar på ett nytt avsnitt av Babushkas Kitchen. Och så tänker ni, gud vad den kvinnan är snygg. Och jag säger bara ödmjukt, gud vad du har rätt. Idag ska vi faktiskt lära oss att baka någonting helt nytt. Ni vet den där tanten, väninnan, den där som brukar komma och hälsa på. Som man kanske inte alltid vill ska hälsa på. Jag har den perfekta desserten till henne. Vi ska baka Desserthäxa. Just det, du hörde rätt. Vi ska baka Desserthäxa. Men när hon frågar, åh gud vad det ser gott ut, vad är det för någonting? Så säger du bara, det är en liten silvervaniljdröm. Silver vaniljdröm, glöm inte. Men du och jag, vi vet att det är en Desserthäxa som bara Babushka kan laga till. Och nu ska jag visa hur den går till. Men först ska vi uppträda. Det är så enkelt att göra en liten dans. Då blir Babushkas Kitchen genast lite mer glamoröst. Lika glamoröst som hela jag är. Nu ska vi fortsätta baka Desserthäxa. Just det, du hörde rätt. Desserthäxa är det dags för. Eller som vi ibland kan kalla den i kamouflageform. Silvervaniljdröm. Då börjar vi. Ni vet ibland när den där hören kommer och hälsar på, just det, hon tvärs över gatan. Eller hon den äckliga, snuskiga systern. Vem som helst kan komma ibland som man inte vill. Och då mina vänner, då ska man baka Desserthäxa för den är väldigt snabb. Och den är väldigt enkel. Låt mig visa er. Ni ska se till att ha hemma någonting som heter Royal Canin Junior. Jag ska öppna. Det är en typ av djurmat. Det är inte farligt för människor. Det är inte farligt. Och även om det är farligt, hon är en hora. Så, då tar ni den här. Och den luktar lite söt, lite skinka. Den luktar faktiskt rätt okej. Och så skär ni ut en form. Ska vi se, en form. Skär längs kanterna. Åh. Oh.
Gud, jag vill nästan kräka lite av ljudet, av ljudet. Så tar ni och lägger den sakta över tallriken. Och så ska den hoppa ut ur burken. Hoppa ut ur burken. Ursäkta. Man måste hjälpa till med en kniv, men glöm inte att vara glamorösa. Nu kommer den. Bara tryck lite mer så kommer den. Den är snart där. Så. Se nu till att inte förstöra formen. Så kommer jag snart tillbaka. Så, då har ni fått ut junior Royal Canin på tallriken. Och så nu tänker ni, hur ska nu den här häxan kunna äta den här dessert-häxan? För man ser att detta är djurmat, visst. Men babushka har knäpp. Då tar ni fram ett vaniljsocker. Ni vet vaniljsocker luktar så gott. Och så tar ni bara upp den så här. Häller vaniljsocker över så. Och så tar ni en liten tallrik, förlåt sked. Och så bakar ni upp den så här som en liten kant. Så ser ni den är vit upp till. Och sen tar ni det här på sidorna. Så, väldigt enkelt. Och så ska vi bygga upp en vaniljvägg på sidorna här. Så. Får ta lite mer. Så. På sidorna försöker ni ta. Ta gärna mycket vaniljsocker, för det krävs rätt mycket för att bygga upp det på sidorna. Så. Så tror hon att det i mitten är en chokladfyllning. Fantastiskt. Så, titta, den blir jättesnygg. Så. Och så kan man då platta lite extra. Nu är den nästan färdig. Det är som en chokladpudding med vaniljsocker på toppen. Sen, för att göra den lite mer glamorös också, får ni faktiskt offra er lite och ta några såna här silverkulor. Ja, titta som fantastisk dessert. Oh, så fint. Så. Man kan inte, oj nu trillar de ner. Fitta också. Man ska ta många. Många på en gång. Så. Ser ni här? Det är ingen som kommer att misstänka någonting. Men det är en sak kvar. Nutella. Alla älskar Nutella. Så du måste ta en stor klick Nutella. Och så tryck den uppifrån. Rakt på och bara släpp försiktigt. Så. Så. Och så äter ni den Nutellan som blir över till er själv. Och så avsluta med en banan som en liten tilltugg på sidan. Tänk på att skala den så hon slipper tänka på det, den häxan. Lägg den så här snyggt på sidan. Och voilà! En dessert-häxa. Och nu, mina vänner, när ni presenterar denna, ni kommer ut till den där horan som sitter i soffan. Och så säger ni, Elisabeth, jag har gjort den här speciellt för dig. Det har tagit mig hela dagen. Det är special choklad som jag har beställt speciellt för dig från Brasilien. Då tycker jag, Elisabeth, att du ska ta och äta den. Riktigt gott ska det vara. Och så hämtar du en sked, du får hämta en ren sked. Så säger du, Elisabeth, varsågod, en silver vaniljdröm.